väg till Varberg för att köpa glass. Hampus njuter av att det är så vackert. Bättre än Frankrike, säger han. Nu får vi öka. Det här du har kraschat. Men det här är bara uppladdningen för ditt Swift 24 timmars. Det ser jag fram emot. Det är 9 mil. Det var lite motigt. Ja. Ringde mamma. Och sen bara, fan jag kör. Bara bet ihop. Tog av 8 mil. Inga problem. Fan det är så, det var bra pannbensträning idag du. Ja. Hur känns det då? Och vad är mål efter 17 mil? Känns det. Inte trött, var mest uttråkad. Okej. Okay.